Och idag har vi varit på tur ute i Grebbestad och hittat massa fina ostron här. Så jag tänkte visa två av våra svenska ostron som vi har i de här salta vattnen här längs västkusten. Vi har två stycken olika ostron här. Den här som vi håller i min högra hand är ett belonostron. Vildväxande svenskt ostron som är lite köttigare i smaken. Här har vi ett japanskt ostron som är ganska ny i Sverige. Har tagit över med storm och stortrivs i våra salta vatten. Den växer lite mer oregelbundet men betydligt snabbare. Den här är ungefär 2 år gammal. Kontra det här svenska belonostronet som är ungefär 7 år gammalt. Och det gör också att det svenska belonostronet blir lite mer smakrikt än det japanska. Så här har vi det japanska ostronet. Det ska vi öppna genom att gå in bak i gångjärnet som man kallar det. Där ostronet sitter fast i antingen ett annat ostron eller i en sten eller liknande. Så vi går in här till bakkant. Lekar lite grann. Man kommer in. Skrapar. Lyfter upp. Så ser ni att de är väldigt köttiga och fina. Fantastiskt fint gigasostron. Svenska belonostron. Då är det enklast att använda en kniv. Nu är det en ostronöppnad kniv. Det behöver man inte ha. Man kan använda en morakniv eller en matkniv till och med. Om man vill. Då håller man ostronet med det tunna skalet. Alltså det platta skalet mot sig. Lägger kniven med knivbladet inåt mot det här gångjärnet. Och så klämmer man med fingrarna. Bara med fingrarna, inte med kniven. Så. Tills man kommer in. Och där skär man i taket också. Tills man kommer in. Så får man vända det här ostronet. Skrapa bort så att man inte kommer in något skal. Så skär man av muskeln. Lossa det. Sen så är det bara att börja sörpla. Smakligt ostron.